och sitt. Och bevara honom i ditt ljus nu och alltid. Ta emot korsets tecken på din panna, på din mun och på ditt hjärta. Jesus Kristus, den korsfästne och uppståndne, kallar dig att vara hans lärjunge. Vi ska lyssna till en annan bibelläsning. Det är den som jag inte låter sagt. Den går på 1300. Fantastiskt. Och så står det så här i Galaterbrevet. Komma fram som ger världen liv. Sälj ditt ord och din ande. Så att pojken som nu döps i detta vatten blir renad från syndens skuld. Föd honom till ett nytt liv i Kristus. Och förena honom med ditt folk för vår Herres Jesu Kristi skull. Amen. Då står vi upp och så bekänner vi tillsammans. Jag döper dig i Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen. Livets Gud, uppfyll Olle Johan Hilding med din heliga ande och hjälp honom att dag för dag leva i sitt dop. Jesus säger, den som i mitt namn tar emot ett sådant barn, han tar emot mig. Grep våra hjärtan med kraft, med den fick allting mera mening, långt mer än det någonsin haft. Du ler så du strålar, din själ lyser klar, du fångar all ömhet omkring, små fötter och fingrar, din hud och din doft, så underbart skapat glädje och sorg. Om skuggorna hotar ditt solsken, så är vi din tryggande borg, älskade barn. Fara, liv ska vi följa och finnas med dig och dela din glädje och sorg. Så är vi din tryggande borg, älskade barn. Mina vänner, får man lära sig gymnasiet kanske? Och sen när du fyller 10, då får du köra skoter. Och så häst kanske, rida, moppe, körkort. Mycket du ska lära dig. Först ska du lära dig äta med sked utan att spilla. Det kan vara svårt om du inte har börjat redan. Ja, det innehåller mycket livet. Och
Ja, men om... Då ska ni få en... Nu ska vi se om jag får på mig. Kan du kolla in? Det här får du så här. Kolla. Det är en bilderbok, vet du. Hela Bibeln, vet du, med massa konstiga bilder. Och det är så lite text så att mamma och pappa orkar läsa det. Kan du förstå? Det börjar med gubben Noa där till exempel. Den låten får du lära dig. Den bibeln ska du ha. Det är den allra första, yngstas bibel. Och mamma kan hålla den och sen får hon lägga den där om hon vill. Nu ska vi be en förbön för dopbarnet. Du är det finaste jag vet. Du är det dyraste i världen. Du är som stjärnorna, som vindarna, som vågorna, som fåglarna, som blommorna på marken. Du är min tro, mitt hopp, min kärlek. Du är mitt blod, mina lungor, mina ögon, mina skor, mina händer och mitt hjärta. Katarina Johansson till din hustru och älska henne i nöd och lust. Inför Gud och i denna församlings närvaro frågar jag dig, Jenny Katarina Johansson, vill du ta Lars Emil Kristensson till din man och älska honom i nöd och lust? Då tar jag emot ringarna. Så, och så tar ni lite grann i båda. Så. Och så läser ni på varann. Jag, Lars Emil Kristensson, tar dig, Jenny Katarina Johansson, nu till min hustru, att dela glädje och sorg med dig och vara dig trogen tills döden skiljer oss åt. Jag, Jenny Katarina Johansson, tar dig, Lars Emil Kristensson, nu till min man, att dela glädje och sorg med dig och vara dig trogen
tills döden skiljer oss åt. Ringarna kan överlämnas som tecken på ert förbund. Så, nu vänder ner så, och så ska jag säga att ni har nu ingått äktenskap med varandra och bekräftat detta inför Gud och denna församling. To me, you are the rose of my heart. You are the love of my life. A flower not fading, not falling apart. If you're tired, rest your head on my arm. Rose of my heart. When sorrow holds you in arms of clay, it's raindrops that fall from your eyes. Jag väntar och fryser. När elden som gemensam samlingspunkt finns djupt inom oss från utan. Så är det också med livets eld. Den gemenskap som finns i äktenskap. När man gifter sig så lovar man att man har ord på vägen. Nu ska vi sjunga psalmen. Ja, vad sa ni? 410. Va?